Ja, det är bra för dig, annars skulle jag bli så sur. Ja, jag är världens bästa baklängesförare. Jag är bergaren som Wallenbergaren utan Wallen. Låt oss svänga runt, så ja. Finns det någon som är arg? Jag är arg. Ja, vilket bra. Hoppet är på andra sidan. Eller är det här hoppet? Jag vet inte. Vi ser om det är på andra sidan. Jag tror det är på andra sidan. Wow, vad den här sladdar. Ja, det är på andra sidan. Gasa! Woo! Vi kommer landa i vattnet, för den är så snabb. Ja, vi landar i vattnet! Åh, skrymt! Oj, så man ska gå ut den också. Ska vi se då. Tur att det finns en brygga där. Jag hatar spel som är i vattnet. Jag vet inte varför. Men... låt oss klättra upp för bryggan. Så ja. Springa. Hoppa! Du, spring inte ifrån mig bara för att jag har en rocket launcher. Du springer inte heller ifrån mig bara för att jag har en rocket launcher. Ni ska inte bedöma boken efter föredraget och, eller vad sjutton man säger. Ska vi se här då. Hur var det man gjorde cheatsen? Just det, ja. Jag är så ny till de här kontrollerna. Jag vill bara ha lite health, tack. Och en bil, tack. Och de flesta har säkert redan sett att jag har en helikopter jag kan använda ifall jag vill. Just det, ja. En anledningen till att jag gjorde det här från första början var att ta vapenkittet så jag skulle få full ammo. Ja, dumma mig. Låt oss ta vapenkittet också. Gun advanced. Men vad i... varför skjuter du på mig? Det finns ingen anledning till att skjuta på mig. Jag var så snäll som unge så... det var ju... ska se här. Tillbaka. Nu sticker vi här. Det ska inte vara finnas... ja, oh, där uppe i tunneln. Ja, men grattis. Så för mig själv ska det inte finnas en tunnel. Men den är ju här uppe. Varför är den här uppe? Oh shit, det där var polis. Hej då! Du är hemlös. Nej, jag ska äta. Herregud vad folk är döda där. Och jag har punka på grund av den darna helikoptern. Ska vi se. Åh, det är en Cadillac. Men jag har en sportbil som går och brinn. Du har en ännu finare sportbil som går och brinn. Aj, vad i hela. Varför kan inte ge någon på er annan innan? Varför kan inte ge på er på någon? Tror ni på liten eller? Ah, de är så dumma. Men fatta att jag punkar en dumma apa. Ah, herregud vad polisen skulle vara bara för mig. Det är det dumma med spel. Det finns oändligt med poliser. Ah, du är upp och ner. Men god damn it. Baka framåt. Och jag kan åka bakåt. Jag kan hoppa höjdhopp med min svarta sportbil. Jag kan ta mig över hopp. Jag kan ta mig ett hopp ifall jag vill förlora min fina svarta sportbil. Den är inte så fin längre så. Men har ni något problem med hur jag är eller? Shit alltså, den här är död. Låt oss ta motorcykel igen. Det gick ju jättebra förra gången. Något. Och så självklart så är den direkt på mig helikoptern, ja. Dumma helikopter. Jag ser dig, jag kan skjuta sönder dig om du inte är försiktig. Men spring inte ifrån mig, du gör inget ont. Och låt oss hoppa. Det var ett hopp. Åh, det är till och med ett stunt. Ja, det visste jag faktiskt inte. Men fast jag har spelat det ganska mycket. Åh, herregud. Men vad gör du, Nico? Du är helt dum i huvudet, eller? Nu kommer ju alla nyshörningar.
Gå dö allihopa. Men jag har börjat tröttna på den här helikoptern du följer efter mig. Borta. Nej, helikoptern är död. Bra. Du är borta. Ja, vi tar den bilen här borta. Sticker vi härifrån kvickt som jag vet inte vad. För snart kommer vi få fyra stjärnor här. Vem sätter lås på en sån här gammal typ Volvo eller 17 är? Löa! Det här var ju riktigt fin handling. Shit! Nästan frontalklock där om vi inte skulle... Ja, det skulle inte bli frontalklock ändå för han sladdar ju. Vi gjorde samma sak, vi tänkte samma. Vi kanske är ett ändå på det som... Det här var ändå ganska tokig driftad den här. Kolla vet du. Det här kan man inte göra i verkligheten direkt. Ja, låt oss sticka hit då. Oh my... Oh herregud vad fort det gick. Jag glömde precis att jag hade gjort terrorist på svenska. Vad duktig jag är då. Tillbaka in i bilen. Jag trodde vi hade tre skott kvar där. Sniper. Låt oss sticka in i bilen igen. In i bilen. Ut på motorvägen. Eller nej, vi sticker till Tivoli förresten. Vi kan ha lite kul på nöjesparken. Varför inte? Hoppa! Bromsa! Ja, det där var väldigt nära. Och jag är utanför området. Oh shit, om polisen bara slutar på det efter mig, det skulle varit så coolt. Ja, det gjorde de! Och det där var så coolt! Nu ska jag köra i go-kartbanan med den här. Flöa på er hemlösa folk! Som inte egentligen var hemlösa, men jag bryr mig inte. Minigolf med bil! Du. Och här innehåller det massa easter egg från förra GTA-spel. Om ni känner igen den här kycklingen kanske. Eller kanske det här är lite kännbart. Eller det där. Eller kanske de. Eller ska vi se om man kan hitta den. Alla säkert känner igen. Säkert inte. Hittar den säkert inte bara för det. De här broarna kanske. Dubbla broarna. Ja, men det här är ju just vackert. Och jag tror de här är från GTA San Andreas, ni vet i början. Tror någon vem skjuter på mig? Men varför skjuter du på mig, mannen? Varför ram... Han dog nästan. Men vad är hans problem? Han var inte ens polis, hur fick jag va? Och jag har ingen bil just nu. För min bil åkte ner i vattnet. Antar det var därför han blev så sur. Ska vi se här. Ett mer effektivt vapen. Vad säger som en rocket launcher? Men! Gå brun! Men! Ambulansen, du kan inte komma nu! Bokningstiden finns det någonting som heter. Och du blir min sista skott och vad bra det är som är det. Dö. Jar. In i bilen nu, direkt, eller så dör du Nico. Du väljer. Stick härifrån nu. Dö. Gasa. Thank you.
Herregud, vad enkla poliserna är nu för tiden. Åh, shit, jag ramlade ut. Vad stirrar ni på då? Var inte mitt val att bli president? Boom! Headshot. Boom! Headshot. Ah, shit. Boom! Back... Nej. Han blir inte ens träffad tydligen. Boom! Boom! God dang it. Boom! Headshot. Ser en polisbil men ingen i den. Det är bra. Det är ju jättebra. Ja, det var ju min. Ibland är jag alla ännu dum. Låt oss åka igenom den här pelaren. Oh, se så käckt. Jag får ta och sluta nu så. Så jag gillar det här så leave a like. Jag heter Michael Pipsen. Jag är en tjena i Kina.